Hej och välkomna till Glitchhikers. Jag heter Helbo och idag ska vi ut på en bilfärd genom natten. Vi är ute och kör och bilen styr sig själv, men vi kan ändra vilken bana eller vilket fält vi vill ligga i. Och vi ligger jämnt i 100 km/h, men om vi vill kan vi gasa upp, kör 120, men återgår till 100 om vi inte sänker hastigheten lite grann och kör väldigt, väldigt sakta genom natten. Ser den härliga månen uppe i skyn. Lite olikfärgade stjärnor tittar fram här och var. Vi kan även spana åt olika hållar. Vår något primitiva bil. Klockan är 1:27. And that was Pinky's Dream by David Lynch. This is Radio 90, and you're listening to Night Drive. Thanks for joining us tonight. Almost 100 years before Columbus ever sailed to the Americas, a Chinese explorer named Zheng He made 7 naval expeditions, traveling thousands of miles with over 300 ships. When the next emperor came to power, all the ships were destroyed, and the Ming dynasty entered a period of isolationism that lasted hundreds of years. With that one decision, the fate of the world changed. Let's go on a journey together with our next song, Find Me on a Whim. Och jag förmodar att det kommer vara ganska härlig musik genom hela vår bilfärd här. Vi kan väl lägga oss i snabbare fältet. Sen vi speedar upp lite grann. Har vi en bil framför oss också? Jag tänkte säga han kör inte på vår väg, men jag visst det. Sen vi kan... Så som det var en bilkrasch åt sidan där. Får man se upp så man inte kör krocka. Kanske köra lite försiktigare. Men vi kan inte sakta... Vad fan var det? Japp, glitcheriet börjar. Känns det som. Oh, helvete! Thanks for the pickup. I was beginning to think it would be hours before I got a lift from something worthy. I never picked up a hitchhiker before. There's a first time for everything. Don't be nervous. Right. Just the next rest stop would be great. A good drive can fix a lot. Mind if I smoke? Vilka alternativ? Driving is lonely, driving is fun, driving is calming. Driving is a metaphor för vad jag säger. Driving like this, it's all just a metaphor. Is that a joint? Good old BC Bud. And that was a little on the nose, don't you think? They say the journey is more important than, you know, the other thing. Why are you driving? Ja, varför är vi ute och kör egentligen? Hon röker på där i alla fall. Just to go get somewhere. Låter väl rimligt. No reason that I find hard to believe. There may not always be a reason in the universe, but there usually is for ourselves. Det går sig inom fältet här bara. When I was a kid, we had a cabin out on the islands. At night, you can see thousands of stars. It was so bright, you didn't need a flashlight. I gave them all names. Atticus and Caesar, Garuda and Saul.
They fought each other in wars of my making. Alliances formed and were broken. Explosions burst across the sky. I was a god to them. Oh, okay. There is no god. There's no such thing as a god. Godliness is a matter of perspective. Are we not a flower's god? Is not a mountain our god? 2 bilar framför oss. My parents pretty much ignored me. Father was too drunk. Mother too busy. Yet I still remember those days fondly. Think that says something about me. Fan är det för jävla lampor som flashar framöver och någonting är det. Det är det väl. Probably does. Okej, jag märkte nu att den ändrar lite grann vad det är man säger när man hovrar över alternativen här. One day a man came to the grassy spot where I played. He said it was from the stars and he pleaded for my mercy. I told him it was all make-believe. He just shook his head. Did that really happen? Did you stop? Did that actually happen? Don't you believe me? Maybe I don't believe myself. I was just a kid. Too bad I was never really a kid. Thanks for the lift. Oh. Well, that was a little different. Ever wonder why the night sky is black, even though there is nowhere you could look that doesn't eventually have a star? Shouldn't it be white? And scientists say the average color of the universe is beige. There are stars above you even in the day, and they are watching. Gravity Well, up next. Keep your eye on the road and have a lovely drive. Ja, intressanta grejer de pratar om på radion. Undrar om klockan går rätt. Ja, förmodligen. Men ja, man vet aldrig. Jag undrar hur hon hitchhikerskan, eller han, jag tror det var en hund, kom på bilen. Jag vet inte om det var den kraschade bilen som släppte på henne. Och där var någon där uppe också. Har jag plockat upp en ny nu? Ja, det har jag. Okej. I found a beach whale the other day, up north, just lying there. It was still alive. It looked up at me as I approached. You know why whales beach themselves? Unable to deal with life. Kul att se de olika alternativen här. Sådana med så full brains. Nej, kör på den. Maybe they're purposefully committing suicide. Could be. It's also big, so overwhelming. Some just don't seem to have a discernible reason, eh? Vilken röd måne. Chaos of the universe. Maybe they're just looking for a change. Maybe. Anyway, I wasn't asking you... I wasn't asking you, that's what I asked the whale. Why do humans jump off bridges? It responded. All sorts of reasons, I said, but it looked up at me like it knew. Knew I didn't really know. Or didn't I? Whale could talk? Of course it could. How else would it communicate? Jeez. You ever think about just driving off the road?
careening through the barrier, down a cliff, into the forest or water. We all have those fantasies. We never do it. Somehow this world won't let us. Ja, hon är ganska mörk. What? Nej, han inte säga någonting. You ever lost someone close to you? Someone in my family. The one constant throughout your life, and it turns out it's not so constant, is it? I lost a brother a little while ago. He was always there for me. Now he's just not. That hurts. Det verkar omöjligt att köra fatt bilarna som är framför en. Lite intressant. Thinking about it like dressing a throbbing wound that you know will never fully heal. No matter what, it will always be there. Only 10% of people who survive suicide attempts go on by die by suicide. Many have transformative experiences and would never consider it again. Ja, det stämmer kanske. Some even realize they want to live, right when it's too late to stop. Hur vet man det? Ja, det kan vara de som har misslyckats. But you push a whale back into the water and it swims itself right back into the beach. Maybe they know something we don't. Does death ever make sense? And the circle of life continues. We don't always have control over our lives, over what happens to us. But we do control how we react. Accept, grow, live, love, hide, fade, wither, wisen, embrace, fight. You are all alone out there, but you know, you're never alone. Millions of distinct bacteria share your body. You're never alone. Keep driving, driver. Turtles all the way down is up next. Ja, intressanta tankar om ensamheten där. Det stämmer ju att vi alltid är omgivna av en massa mikroorganismer i och på vår kropp. Sen vi kan köra ifatt den här bilen här. Ja, han kör på bra. Ja, de tar svängarna ganska bra här, det måste jag säga. Wow, märkliga träd där emellanåt. Jag har inte plockat upp någon. Jo, det är jävlar i det. Wow, vad ska du föreställa? This seems like an important journey for you. Why did you pick me up? Du, jag vet inte. Jag visste inte ens att jag hade plockat upp dig. No choice for the company to learn something. I want to learn. You can always learn things from meeting new people. Greater empathy, broader viewpoints, new experiences. You are wise to seek it. Well, thank you. The night is cold and the world is wide. Connecting with one person seems a miracle in a world of 7 billion souls. We're surrounded by possible connections all the time. Possible, yes, but how often do you truly connect with someone? To understand them and have them understand you. To feel you have become more than you were before. 7 billion people. Such a difficult number to even comprehend. 7 billion seconds ago, I was 222 years younger. And imagine, we all came from the same place, thousands of years ago. All of us,
common ancestors. The Hindi language has roots in common with Greek, Russian, English. In those ancient times, we knew so much less about how the world worked. We created stories to explain it, rituals to give our lives order in a place that seemed to have little. There's still no order or meaning to our lives. And so we continue to construct meaning, give order to the world. We need it, we strive for it. It is our endless quest to search for meaning. In Vedic times in India, the basis of early Hinduism, two of the major deities were Agni and Sama. Agni was a personification of the ritual fire in which offerings were burned to give to the gods. Smoke rose into the heavens, you see, carrying the message to the divine where mortals could not go. Agni was the messenger. If things put in the fire rose to the heavens, why didn't the people jump into the fires themselves? Soma personified a holy drink that granted immortality, one of the offerings to the gods. Some believe it was a hallucinogen, drunk in holy ecstatic ritual. The god of bad trips, perhaps. Haha. And the imagery has survived to this day. Soma is commonly used in reference to narcotic and pharmacological substances, the word traveling through the ages. Even ideas have lives and journeys. Eller djupa diskussioner från en kort hitchhiking här. Both Agni and Soma represented types of journeys, ways we try to understand the world. We still try. We are faced with an uncaring universe, and yet fewer and fewer people embrace the comfort of religion. That's progress, I guess. We move beyond needing organized religion. We do know more about the world than ever before, but there is still much that is unexplained. Can religion not be a comfort to some? A peace treaty with the unknown? Jo, det förmodar jag, men det är väl inte världens bästa sätt att titta runt mig när jag tittar bort. Ja, det var nog bara en slump att hon tittade mot mig innan. We are all on our journeys, driving. Why do you drive this night? Jag ska försöka svara något annat nu. Driving is a spiritual thing for me. A journey of the soul as well as the body. Känns som det var lägligt att säga till någon av våra hitchhikers. Man har med ganska filosofiska / flummiga ämnen vi pratar om här. Search deep in yourself. You are on the journey we all are. I have helped all I can. I wish you luck. Och Look at the night sky. hon är borta. What do you see out there? Emptiness? Chaos? An uncaring void? Or do you see the stars? The art of the nebulae? The romance of distant galaxies? Is God watching you? Is she watching any of us? 7 billion people on this world, and all we have is each other, our own little infinity. Now count back with me, driver. 5, 4, 3, 2, 1. Welcome back. This has been Radio 90 Night Drive. Travel safely. Good night.
Mhm. Det kändes som att det höll på att avslutas där, och där stod ju exit keep left. Jag vet inte fan om... Ja, vi får se vad som händer. Vi fortsätter väl... kolla på himlen. Wow. Kolla in staden. Vackert. Så vi kan säga left lane exit only. Ja, frågan är om man ska hålla sig i vänster sida om man vill avsluta här, men se om vi inte kan hitta någon mer hitchhiker. Nej, vi höll höger här. Och det spelade nog ingen större roll om vi höll höger eller vänster. Ja, det var ju ganska intressanta diskussioner man hade med personerna som hoppar på om livet och meningen med livet och lite religion och så. Lite synd att det känns som det var lite timing på ens svar, vilket var lite synd, för att hade gärna velat läsa alla alternativen vid varje tillfälle, så man kunde svara något specifikt. Och jag måste säga, jag vet ju inte riktigt om det är någon större mål med spelet. Om det är någon vits att spela om det, välja andra alternativ, så man kan få ut olika saker av det. Men ja, om ni är intresserade av det så tycker jag ni ska testa spelet själva och bara bege er ut på en liten night drive. Lyssna på lite lågmäld musik och ha lite sköna diskussioner med främlingar som spontant teleporterar sig in i ens bil. Och mysteriska bilar som var omöjliga att hinna ikapp. Och lite glitchningar på himlen och andra härliga universella företeelser. Special thanks to Carl Sagan. Undrar om det är något litet citat eller någon teori om livet de har fått därifrån. Tycker det är intressant att det är det enda namnet jag känner igen bland namnen här. Det säger kanske en del om... Men å andra sidan kan det vara vilka namn som helst där det är inte säkert det är filosofer / vetenskapsmän allihopa. Det kan vara folk som bara är tackade. Men Carl Sagan var det enda namnet jag kände igen där i alla fall. Och jag väntar som vanligt till hela eftertexterna är klara för att se ifall det dyker upp något mer. Om det bara startar om eller om vi fortsätter spelet eller vad som händer. Men jag har ju sällan varit med om eftertexter som rör sig saktare. Hade mycket väl kunnat vara lite längre där spelet, men jag tycker man kunde kört lite mer utan de här diskussionerna också, bara för att få lite känsla för ensamheten ute på vägarna och liknande. Så jag hade nog önskat att spelet hade varit lite längre. Bara isolationen, tankarna och liknande. Men i alla fall, det där var Glitchhikers. En liten nattlig bilfärd genom mörkret och ensamheten. Med förmodligen fantasier de som hoppade på vår bil. Det var väl allt, skedde väl i vårt eget huvud. Men hur som helst, till nästa gång får ni ha det så bra, så ses vi då.